Hej Emma och Jonte! Hej! Hur är läget? Det är fint. Ja men gött. Vad ska ni göra idag? Idag så ska jag rida Jonte som är en ridtravare och introducera honom för skänkelvikning. Jag tänkte även prova lite skolor. Mm. Så lite flytta för skänken då allmänt, för jag tror inte att han har gjort det tidigare. Hur gör du då för att introducera honom? Jag tänker göra lättast möjligt att jag rider upp vid A eller vid C eller något sånt där. Och sen flyttar jag bara för skänken ut till spåret, alltså mot B. Eller, alltså helt enkelt bara så de kommer ut till långsidan. Och sen vart det blir spelat så stor roll. Det är bara att han ska få känna på den här rörelsen att flytta i sidled. Mm. Det låter bra. Ja, det tycker jag är lättast. För de vill oftast dra lite mot, väggen. Ja. Så får man lite naturlig hjälp. Ska vi köra igång då? Ja, det tycker jag. Nu kommer de här i en skänkelvikning. Och han korsar allt lite grann. Så där ja. Oj, ja, det var lite jobbigt. Något vikt hals va? Ja, jag vet. Det är lite svårt. Ja, så är det ju i början. Man får ta själva rörelsen före själva formen. Ja. Duktig Jontis. Då ska Emma rida öppna på Jonte här för första gången. Får vi se hur det går. Där ja! Det gick ju helt smärtfritt. Ja, lite bogen in sådär. Ja. Till att börja med. Man får ju börja lätt. Vad sa du? Man får ju börja lätt. Andra varvet också. Ja. Kändes lite vingligare i det här varvet. Ja, det var lite svårare va? Ja, jag tror det. Ja. Mm, det tycker jag. Lite jämnare. Mm, jag känner det. Duktig kille.
Läskigt!